Så tänkte jag såhär, jag var så jävla full. Så tänkte jag såhär, jag kan inte gå, tänkte jag såhär. Så jag kunde inte gå. Och så jag tänkte såhär, jag tyckte synd om henne. Jag bara, ta min biljett så kommer jag in. 5 minuter efter fick jag balans i benen och började gå. Och tänkte, nej nu ska jag gå och in. Men nu kommer jag inte in, nu har jag gett bort biljetten. Va? Nej. Jag vet, antingen så jävla CP-full eller så är jag bara retard. Jag var väl slug i alla fall. Det minns jag inte heller. Det var så här, jag var så full så här, jag hade ingen chans under benen. Så när hon börjar här, nej, vänta. Jag trodde så att jag kunde inte gå, tänkte jag. Jag bara, men okej, ta min biljett och ha kul så. Gick hon 10 minuter efter. Då började hon bena pixla till så. Då kunde jag gå. Jag bara, det känns ju bra det här. Så gick jag upp. Ja, så började jag gå. Hon var borta. Jag mindes inte ens hur hon såg ut. Det är trist. Jag bara, fan, ja, jag har alla biljetter. Så jag skiter ju bara att stå. Det är min skit som är bjuden. Jag har heller inte sällan. Nej, jag vill bara få gröna färg. Ja, men det är lugnt. Det får du in. Fan. Nu håller du ut. Vad spelar du? YouTube. Nej, jag är med. Bara YouTube.